Så visste han att det var dags för någonting. Men Nalle Puh var inte särskilt intelligent. Så när han tänkte, så tänkte han så eftertänksamt som det överhuvudtaget kan tänkas. Jag har inte tänkt på något, har du? Nej, inte jag heller. Tänk, tänk, tänk. Oh ja, dags för min dagliga motion. Upp, ner, upp. Jag går upp och ner som nu och blir då helt kavat. Upp, ner och ett och tu, nu vill Puh ha mat. Jag är slet, rund och mycket sund som en björn ska vara. Får jag bara mycket mat, ja då är allting bra. Åh, päls och lund. Och ja, tackar. Nå, vad var jag nu? Åh ja, det bullrar i min mage. Dags för någonting gott. Jag är kort, tjock och mycket snäll. Det där det vet jag väl. Nu upp, ner och upp, ner, upp. Så får jag mat ikväll. Jag går upp, ner, upp och ner. Och tänker på allt gott. Mjölk, honung och choklad jag fått. Kolossal är min aptit. Men nu är jag glad en Nalle Puh. Kolossal är hans aptit. Men nu är jag glad en Nalle Puh. Oj, oj då, burken är tom. Bara sega bitar kvar.